Då så, då ska vi se här. Vi får in bilder från Maine, York Beach. Och så här ser det ut just nu. Vattnet håller på att ta över York Beach, Maine. Och ni ser ju också styrkan på vattnet. Wow, wow. Titta hur det slår mot huset. Här har vi bilder från Brooklyn, New York. Där stormen då har dragit med sig massa träd och rivit upp dem från rötterna, kan man ju lugnt se. Och vilken styrka vinden måste ha för att kunna göra en sån grej, att dra upp ett helt träd som säkerligen har stått där i dryga 50-60 år. Ni ser hur stora träden är. USA alltså, kärlek och respekt.